vi ska prata om väder då. Det ska vi göra. Och Linda, ja, det är dags att fira, korka upp bubblet av något slag. Det är nämligen midvintersolstånd. Idag? Ja, idag. Ja. Eller närmare bestämt klockan 16.28. 17.28. 17.28, precis då. Och det som händer då, det är ju, om man tänker sig, om man ser solen och jorden utifrån, så kommer jorden alltid ha en lutning. Om man tänker sig en linje rakt genom jorden, från Nordpolen till Sydpolen, så kommer den här linjen alltid luta i förhållande till solen. Och nu, när vi är här borta vid vintersolståndet, så kommer Nordpolen luta som allra mest bort från solen. Så 17.28, då har den sin största lutning bort från solen. Sen kommer den långsamt, långsamt börja vända sig inåt igen, så vi går mot ljusare och ljusare tider. Och vi blir gladare och gladare. Och vi blir gladare och gladare. Men det går väldigt långsamt i början. Och så sommarståndet är någonstans vid midsommar ungefär. Precis. Ja. Och vårdagjämningen, det var ju där, 21 mars eller vad det brukar vara? Ja, det är mars. Och det är där vi har dag och natt lika långa på runt hela jorden. Och det är vid den tiden som vi också ser den största förändringen, att den ljusare tiden på dygnet blir längre och längre. Det märks tydligast där vid runt vårdagjämningen. Just det. Så nu vänder det. Nu blir det bara bättre och ljusare. Men jag tänkte, många är ju säkert intresserade av vädret här nu den närmsta tiden. Så vi tar en titt på vädret på julafton. Under lördagen så har vi ett nederbördsområde som ska passera österut över landet. Snö i norr och i söder, en blandning av regn och snö. Men så här ser prognosen sen då ut på julafton, med ganska mycket moln och ganska milt i söder, en del regn, minusgrader och ganska klart väder i norr. Rätt fesätt får man ju sammanfatta. Det är ju tur att vi är här då. Ja, men det är skönt att alla som bor i norr får en fin, hyfsat vit jul i alla fall. Det får de alltid.